Jobbos, om ni vill ha coins till att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på usevebuy.com. Det är de absolut snabbaste och billigaste. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SQUARE för 5% billigare. Hallå allihopa och varmt välkomna till ett nytt Per-Olof & Gloria avsnitt. Är det Ultimatum Offseason eller Shapeshifter idag? Snälla, var inte Ultimatum Offseason. Oh my god, oh my god. Eller, oh. Son är inte ens med. Det första vi måste kolla, vi går in på SPCS direkt. Tydligen ska det komma en massa end of the era kort. Snälla säg till Ibra baby girl. Oh my god. Det ser ut som att han har 93 skott och 95 dribblingar. Jesus Kristus. Blixt uppgradering också, 5 spel 85 plus. Den måste vi också göra boys. Men har vi någonting annat? No. Okej, okay, okej okay. Men boys, får vi 1000 likes på den här videon så gör jag daily uploads. Object, object. Låt mig kolla på objekten. Vem är objekten? James Milner. Igen! Jag svär, Milner har ett kort varenda år. Ibland flera gånger per år. Och det till Liverpool-spelare. Bryr mig inte. Don't care. Ultimat Tots Cup. 7 spel 84 plus. Om vi vinner 10 gånger. Jesus. Plus 5 spel 85 plus. Det där är ett väldigt bra paket för denna. Ultimat Tots. Vi bara går igenom allting. Är det 100 mynt för en massa objekt? Okej. Okay. Det här är bara konstigt, ärligt talat. Tydligen har jag redan klarat 2 stycken här. What the... Jag vet inte ens vad det är jag gör. Okej, okay, så jag antar att det är allting, boys. Ärligt talat, jag förväntade mig lite mer. Men, jag menar, åtminstone kan vi öppna såna här nu. 11 lig önspel 75 plus. Det kan vi öppna nu, för nu finns Mbappe, Messi och allt sånt där ute i Ultimate Tots. Men det sagt också, om ni såg förra avsnittet så lyckades vi få ett gratis lig önteam offseason spelarval. I hade tydligen gjort något misstag. Jättekonstigt, de brukar aldrig göra det. Men många av er lät mig veta att jag skulle tydligen få en till. Så vi får se om vi får ett till spelval senare i denna videon. Vi har en Müller vi måste lämna in någonstans sen förra avsnittet, vilket är bra. För vi kan bara i så fall göra... Ja men jag kommer nog inte göra Firmino. Oh my god, han är dyr. Varför är han så dyr? Han behöver inte vara så dyr, varför är han så dyr? Blixtutmaningen låter lite bättre, vi kör den istället. Ja, oh, den här är också väldigt dyr, what the f. Som tur är så ska fifla Per-Olof. Av någon anledning så lyckas vi ha en massa fodder varenda video. Detta konto är mer stärkt än min main-konto. Och vi har inte lagt in en enda krona på detta konto. Per-Olof, vi lyckas i varenda video, literally varenda video har vi lyckats hittills att få någon sjuk blå spelare. Inte ens när vi menar att göra det. Per-Olof, jag svär om du misslyckas. Idag är literally den sista chansen för oss att kunna få sånt. Jag antar att han finns i paket just nu. Ja men det måste han göra. FIFA vet att jag vill ha honom. Är det där Schmeichel ur 1175? Bruh. Alright, vi får köra andra delen av den här blixtutmaningen. Per-Olof, Per-Olof från Pepparkakeland. Oh, jag ska inte ljuga. Det här känns bra. Det känns bra att öppna detta paketet. Vi kanske lämnar in typ 200 000 coins för det, men det kan vara värt det, det kan vara värt det. Men ni kanske undrar, Score, varför har du 150 000 coins kvar? Jag svär att du hade 250 000 coins i förra videon, vad håller du på med? Jag köpte Rodrigo, okej? Okay? Jag köpte någonting i en video som jag inte riktigt kan berätta just nu. Och faktum är att det kan vara lite av en investering, för jag tror att från fredag till lördagar så brukar spelare öka i pris. Så om vi lyckas sälja honom för mer än 95 000 coins imorgon, så är jag officiellt en trader nu. Det här är hur man får en blå sån. Jag borde ha listat ut det förr, men jag kom precis på det. Vi gör så här. Sån, välkommen till klubben. Acerbi, säg att det är Acerbi. Säg direkt nu att det är Acerbi. Oh! Det där kan vara det sämsta 5x5 paketet jag någonsin har sett på min skärm. De där sög. Jag gör en till. Per med fotpaketet. Och det kommer vara en blå. Snälla. Om det är Italien, säg att det är Italien. What the f. Okej, men varför är det så svårt att få blå? Jag kan åtminstone nu hämta de dagliga inloggningarna. Som jag definitivt ligger i fas med, by the way. Jag har definitivt inte missat någonting. Ej! Det är åtminstone bara 22 dagar. Jag tror att det var typ 30 stycken. Vi har nästan detta Team of Season-paketet. Idag? Nej, snart. Hur många har vi? 8 Bundesliga spelare, La Liga och Premier League. De är ganska dåliga, ärligt talat. Om vi lyckas vara blå är det bra, men vi kommer inte få det. Sämst. Blä. Ännu mer sämst. Oh! Där har vi det! Okej, okay. En av 3 Team of Season Liga önspelare. Kom igen nu, en gratis Liga önspelare. What the fuck? Rotad med 98 dribbling. Oh my god.
Wow, jag måste börja göra grid och allting weekly. Det där var inte ens Per Olof som, det var jag som öppnade det där. Hur mycket kostar han? 400, ja, jag tror att jag sa att den var 1 miljon, men... Ej, en gratis benjeder. Ja, men han må vara den största råttan på spelet. Men, ej, tack så mycket, mannen. Men nu är såklart det viktigaste vi måste göra är att spela Weekly League. Jag har fortfarande inte tillräckligt mycket med poäng. Oh my god! Bara för att jag kom rank 6 definitivt med mening i förra Weekly League så måste jag nu spela om det helt och hållet. Ladies and gentlemen, it's match day. Oh my, vad fan, vad är det för Kid Clash? Och så får vi testa beignets. Beignets. Okej, men jag springer bara. Ej, vi ses bror, jag springer bara antar jag. What the fuck, du är inte ute foten. Det här kommer bli en lång dag boys. Paripapam. Pam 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 paripa pam pam paripa pam. Men 97 avslut. Du måste sätta någonting snart alltså. Och det är godis i. Där har vi det 1-0. Det tog bara typ 4 chanser för Benedet. Martinelli. Benjeder, kan du fucking gå längre bort, snälla? Det var nästan för nära att passningen kom till dig där. Det funkar inte, det bara klickar inte i matchen. Jag tror vi måste ta in honom. Saleng, vår sydafrikanska Pelé. Okej, det behövdes inte denna match, okej? Tja Vidic, just det, du har ett jobb förresten, du kan bara... Nej men stå där, ej det är lugnt, bara stå där. Bruh. Oh my god, vad är detta laget? Det är så fuck! Aha, nice spel, ska jag få bollen? Den går in, tack. Jag hatar detta spelet. Jag älskar detta spelet så mycket, boys. Det får inte bli oavgjort. Jag tänker inte ha spelat 90 minuter av detta dödsdömda spelet för ingenting. Han räddade den. Ja, vad bra! Sittner! Det är så vi gör det boys! Kolla nu kickoffen. Kolla kickoffen för att kylla en Mbappe. Oh my god, det är faktiskt kickoff. Oh my god. Distraff! Ja, distraff! Ja! 100% distraff! Vi kommer väl inte skippa reprisen för att vi ska gömma beviset, eller hur? Visst kommer vi få se det. Rött kort, perfekt. Bra domar, nice. Inget bevismaterial, nej, okej. Okay. No way! Saleng 99, nej, Midolo, vänta, snälla, oh my god, han suger, nej, Midolo, bror, Midolo, nej. Åh nej, varför passar jag där? Åh nej, jag är så dum. Vi har bara en mittback ju. Jag har all AIDS i hela världen just där. Det där är så mycket AIDS. Jag vet. Det där är, alltså, EA, tack så mycket för att ni lät mig vinna den matchen. Det där uppskattas. Ja, det är let's go Champions Playoff. Det där känns som att vi är typ december eller någonting. Jag behöver bara vinna 5 matcher så får jag spela slutspelet. Rewards måste det väl bli. Oh my god. Max 93, vänta, det är dålig rank. Ja, det är okej. Rank för 51 poäng, rank 5. Oh. Jag tror dock att jag måste ju få denna för 60 poäng. Att få dessa 3 spelvalen plus dessa 2. Och sen, ja här har vi också ultimat totspaket 3 spelare. Jag måste få 60 poängs ranken. Det är det enda chansen. Jag får inte göra något annat. Vi lyckades åtminstone arbeta lite på Milner. Ej, en match avklarad.
Han är så gott som vårt. Har vi några bra paket i butiken för att avsluta den här videon? Det har vi inte. Men boys, tack så jättemycket för att ni kollade på detta avsnittet av Per Olof till Glory. Jag vill bara ha en Ibrahimovic. Jag fattar så, alltså, det måste kunna släppas en End of the Era Ibrahimovic imorgon typ. Tack så jättemycket för att ni kollade på detta avsnittet av Per Olof till Glory. Fortsätt hålla uppe responsen i kommentarerna och likes och allting. Det känns jättebra för mig boys. Jag kommer fortsätta ladda upp dessa avsnitt så länge ni vill se dem. Jag har varit Score. Vi ses i morgonens video. Ha det så jättebra allihopa. Glöm inte att äta sallad till era tårtor. Och hejdå!